foto. Ya pura pura. Yo pusieron a Jag skulle vilja haft ett räkneverk här och se hur många fotografier som har tagits idag. Nu kommer det. Nej men oj! Katter på besök, i alla fall en katt. Oj, vilken söt katt, hej! Miau kanske man ska säga. En tjej med klös. Vad spännande, du får låna mikrofonen här, men vi ska hålla utkik efter spitten och mustangen också. Och försöka och hålla tyst när de kommer förbi här så vi kan njuta av den härliga musiken från veltolvorna. Jämföra för att de var byggda för olika ändamål och har därför lite olika egenskaper. Ja, Spitfire var ju ett närdistansflygplan. För att bomba de allierades, eller eskortera de allierades bombflyg in över fienderna. Ja, och där skulle vi inte bara göra det, utan vi skulle ta sig an vad vi hade med jaktplanen som skulle komma ihåg. Här visar vi på rutten då så specifika, typiska elliptiska vingen. Och den gjorde ju faktiskt att det tog tid att producera flygplanen. Och kanske har bidragit också till att det blev så ikoniserat. Betydligt fler, men Spitfire fick ju stor del av det.
händer här på gräset. Nu blir det svårt att hålla koll både i luften och på marken. Det ser ut att det är några jättestora pengar som är tyvärr djup. Gör sin uppvisning i luften samtidigt. Och det är Per Cederqvist som visar upp Spitfire. Han har ett förflutt i flygvapnet. Började där 1967. Och har flygit både Lansing och Iraken. Och många år så kör han en uppvisning. Det var liksom förbestämt för att det var för att jag någon gång skulle flyga Spitfire.